förnybart flygbränsle är ju just nu en produkt som det efterfrågas jättemycket. Mycket mer än vad det produceras faktiskt. Det är fetter och oljor som är råvarorna. Avfallsbaserade fetter och oljor som animaliskt fett, använda frityroljor. Tekniska oljor som kommer från livsmedelsindustrin eller oleokemisk industri som är så här kosmetisk industri och så. Hur mycket flygbränsle kan vi producera sen förnybart? GFU:n kommer kunna producera någonstans 500 till 600 000 kubikmeter förnybart flygbränsle per år. Så det är väldigt mycket. Det är drygt hälften av allt som tankas i form av flygbränsle i Sverige per år.